är det dags att sätta blixtlås i penskrinet. Vi har gjort vårt tyg, vi har zigzagat kanterna, vi har dekorerat med fina mönstersömmar. Nu ska det till att bli ett blixtlås här rakt över. Vi tar en linjal och mäter från kanten och upp. Tar en märkpenna, markerar på 13 cm på ena sidan och 13 cm på andra sidan så att vi vet vart vi ska ha vårt blixtlås. Sen har jag blixtlås på rulle, lång metervara så här, som man bara tar och klipper av. Så den här, när man har mätt hur långt man ska ha, jag vill att ni ska ha ett blixtlås. Jag ska bara flytta lite av de här klipparna här. Trodde jag, ja. De satt fast. Man mäter så här, rätt över, så att man får 2 cm utanför där. Och 2 cm utanför där. Och så den här kläppen vill jag med. Jag har redan gjort det, ser ni. Så här. Och klippt av. Så man får utanför där och där. Och så en kläpp med. Den är jätteviktig att man får med. Det här blixtlåset drar jag i den här nu. Så här. Och drar den jättelångt där. Då hoppar den av. Och det får den inte göra. Därför måste vi sy här. Och här. Så då tar vi vår symaskin. Som jag har trätt. Innan nu. Och så sätter jag. Vanliga pressafoten. A-foten. Med raksöm. Och så syr jag framåt. Sakta över. Klickar in backen. Syr jag bakåt igen. Sakta över där. Det räcker. Sen drar vi ut den åt sidan. Skär av trådarna. Gör vi samma sak på andra sidan. Lägger tråden under pressafoten och bakåt först. Syr. Nej, nu har jag backen i fortfarande. Jag glömde klicka ur den. Syr vi framåt. Klickar i backen. Syr bakåt. Stannar. Och så skär jag av trådarna. Då har jag ett blixtlås. Med söm där och söm där. Nu kan jag dra den här ända ut i kanten fast den sitter kvar där. Det är ett bra knep. För jag vill ju att den här ska ligga så här utanför. Så att inte den ställer till det när ni syr sen. Men, nu kommer nästa knep. Nu tar vi tejp. Tejp har ni använt i alla möjliga olika sätt. Tar en tejp som är lika lång. Sätter fast den på ena sidan här. Tar en tejp till. Sätter fast den på andra sidan. Jag tog lite för kort. Där. Så. Lyfter vi upp den här ifrån bordet. Här lossnade tejpen lite. Jag hade inte tryckt fast den riktigt. Tillräckligt bra. Så. Och så ska vi titta nu. Då ska den här kedjan matchas med strecket här. Där. Och så tejpar vi fast. Trycker fast lite ordentligt här så det sitter kvar. Och sen matchar jag med andra sidan här borta. Och så trycker jag fast tejpen. Den här tejpen använder vi istället för att nåla. För då blir det lättare för er att sy. Så. Nu är den fasttejpad och klar. Nu kan vi sy. Då ska vi ställa oss så här. Ska vi se så att ni ser här hur jag ställer mig. Tråden under pressafoten och bakåt. Och så petar jag kläppen uppåt så den inte stör. Och så ställer jag pressafoten precis kant i kant med kedjan så där. Ser ni hur jag menar? Eller hur är det? Ska vi se om vi kan zooma riktigt noga. Ser ni? Pressa foten. Kant i kant. Precis. Sådär. Sen tar vi bort backen nu. Så börjar jag sy här.
syr jag 5 steg framåt och så 5 steg bakåt. Och så syr man hela vägen. Och följ efter hela tiden. Så, och så backar vi. Sådär. Då var ena sidan klar. Ser ni hur snyggt det blir? Då tar vi andra sidan. Och syr vi den också. Ställer vi pressafoten kant till kant på andra sidan där. Så, och så syr det framåt. Och så backar jag några steg tillbaka. Man måste alltid fästa när man syr raksöm. Och så syr vi. Ut i kanten. Och så backar vi. Sådär. Och så tar vi av tråden. Nu kan vi ta bort den här tejpen. För nu sitter ju blixtlåset fast. Nu sitter den jättebra fast. Den blir bara massa. Och det här vill inte jag att ni sätter fast på bordet, utan att ni sätter det i papperskorgen. Det är väl en schysst stil. Ta nu och peta bort all tejp som kan vara här. Så. Nu är all min tejp borta snart. Där ser jag att jag har lite till. Så. Så där. Sitter blixtlåset fast. Nu ska vi göra en annan special. Jag ska vända på det här, för här sitter ju fortfarande tyg. Och så vill vi inte ha det. Men jag har något som heter cirkelskärare. Här i är en kniv. Så här gör man. Man sätter i den här. Här i det vita. Bara i det vita. Eller bara i tyget. Och sen skär man så här. Hela vägen bort. Ser ni? Där dyker blixtlåset fram. Sen kan man klippa bort det här tyget här. Här klipper man bort det här tyget. Så här. På framsidan. Baksidan. Så där. Här. Det här tyget. Det vill vi inte ha kvar sen. Men vi ska sy en söm till innan vi klipper bort det. Vi ska få se. Jag har en annan söm som jag vill att ni ska sy. Men just nu har tråden åkt ur min nål av någon underlig anledning. Jag måste trä. Så, nu är den trädd. Igen. Jag vill att ni ställer er så här igen. Och så klickar vi in en tät zigzag heter det. Det är söm 31. Och så ska vi sy den. Och då syr den så här. Men, jag missade en grej. Det står ju att vi ska ha pressafot B. Den här. För den har ju en urgröpning här på undersidan. Den gör ju att det blir mycket lättare att sy såna här täta sömmar. Så, nu har jag rätt pressafot. Nu kan jag fortsätta. Stopp, äntligen. Så. Nu ser ni.
Så här ska vi göra på båda sidorna. Men jag gör bara en sida. För annars så blir det så mycket ljud för er. Nu kan vi klippa bort den här kanten. Då tar ni en tygsax. Och så klipper ni här efter kanten. Var försiktig bara så ni inte klipper i blixtlåset. Lycka till!